Hej! Här är vi på plats mitt i centrala Nacka på Nya gatan. Här växer våra första stadskvarter fram. Och bakom oss, först ut, så har vi stadsporten. Vad är det som händer här, Alexander? Jo, här bygger storstaden Bostad 139 nya lägenheter. Och idag kan vi berätta om de första restaurangerna och butikerna som kommer sätta sin prägel på centrala Nackas stadsliv. Och här bakom mig, i BRF Stadsporten, i de här härliga lokalerna med stora fönsterpartier och jättegenerös takhöjd, så kommer den asiatiska restaurangen Itamar och en naprapatklinik och en skönhetssalong att flytta in. Härligt, det ser vi ju verkligen fram emot, att kunna ta en after work och kanske unna sig en massage. Mm. När är det tänkt öppna? Vi har som målsättning att de första verksamheterna kommer flytta in under första halvåret 2022. Och vi på Storstaden Bostad, vi har flera verksamheter med olika inriktningar på gång. Och det är jättekul att det är sånt här stort intresse för centrala Nacka redan. Sveriges första naturbana stadsdel. Precis. För här i centrala Nacka så vill vi ta vara på de bästa av världar. Både naturens lugn och stadens puls. Garanterat naturbant helt enkelt.